Enkelt. Enkelt. Anti-diabetes. Anti-diabetes. Hälsovänner, antidiabetiker, farorna av fitness, PT, mitt uppe i mina egna antidiabetesaktiviteter. Jag tänker tillbaka på mina invitationals och på vilken fantastisk bredd eran hjälte har i att avsluta publikens drömmar om att kunna döda PT. Det har varit ankle lock. Det har varit utstrypning. Det är ju väldigt fult, skulle jag säga. Fuskigt fult. I kanske Wrestling Sveriges snyggaste brygga dessutom. Då ska man träna. Man ska inte gå upp i match mot en sadistisk idiot som PT är första man gör. Men PT får in en motarlock! Det har varit labellås. Och han ger upp! Han ger upp där. Mitt fruktade knä. Han försvarar sig och det... Åh, vilket knä! Han tar av sig sin... Pinfall segrar. Precis som armhävningarna. Enkelt. Nästa gala. Årets största. There Will Be Blood 4. Kan det komma ytterligare en som vågar pröva lyckan? Vem som helst. Peter kommer vara där. Fotlås. Strypning. Jag vet inte än. Jag har inte bestämt mig. Jag är så bra så att jag kan välja hur jag ska avsluta er. PT. Stark. Frisk. Snygg. Bättre än du.